Och det kändes i kroppen att vindarna ligger på, men det enda är att det blir ju kallare, det blir lite mer obehagligt, för det blåser in i ansiktet. Det är mycket kylan, jag är bara på kylan mer och mer. Ja, är du redo? Satt fast ordentligt så att... Ja, sitt fast. Du kan komma upp. Jonas och Andreas är nu 100 meter över marken och det är dags att byta den trasiga vindgivaren.